Nu har vi kommit till Le Pic i Saint-Doux. Det betyder topparna i Saint-Doux. Det är början på en bergskedja faktiskt som sträcker sig ungefär 10 mil norrut och ligger på gränsen mellan Mali och Burkina Faso. Topparna är skapade i prekambrisk sandsten. Det betyder att de skapades innan det ens det fanns något liv. Så det finns inga fossiler i det. Det är alltså Afrikas äldsta bergart det här. I den här lagrade sandstenen så har det stigit upp lava som har innehållit mycket metaller. Och det har gjort att det leder upp grundvattnet högt upp. Och sen när solen lyser på så har det blivit solsprängning. Och det har lett till de här formationerna. Den största toppen här är 465 meter. Nedanför de här bergskedjan så ligger en väldigt bördig dal där grundvattnet är väldigt högt. Och där odlas sockerrör. Man har en sockerfabrik. Och förr så tillverkade man mycket rom här. Men det tillverkas bara vid ett hotell nu för tiden. Utan nu gör man medicinsk sprit och socker naturligtvis. Ja, här står jag vid en euphorbiaplanta. Och det är ju så att växter har olika strategier för hur de ska överleva torrperioder. Och det är ju så att i Burkina är det en del av de allra flesta träden, de tappar sina löv under torrperioden, precis som hos oss under vintern. Euphorbia kan man ibland förväxla med kaktusar, men euphorbia är euphorbia och det är det som finns i Afrika. Kaktusar kommer från Amerika. Den här euforbian är alldeles speciell för den har ett ganska starkt gift i sig. Så när regnperioden kommer här så slår bladen ut och inuti den så finns det redan nu en mjölksaft som är giftig. Så sticker man sig på det så får man ett ganska stort utslag men man dör inte av det. Men att man har tagit in den här, det var därför att befolkningen som bodde här uppe tidigare, de omgav hela området med såna här euforbiaplanter så att fienden inte skulle komma in. Och sen tog de av det här giftet, kokade och koncentrerade och hade det som gift i sina pilar. Och det var ett dödligt gift. Den här är lite extra intressant, den här plantan, för här finns det faktiskt ett övergivet getingbo också som hänger här. Och ni ser, här finns ju nästan ingen jord runt omkring, va? Utan det räcker med sprickorna i berget då och så rinner vattnet här under regntiden och kommer ner. Och så på något sätt så klarar sig den här plantan. Den här är ju flera år gammal och den lever. Vi ser det här i topparna. Alltså en blandning av lava som har kommit upp bland sandstenen och sen den lagrade sandstenen. Och ibland så hände det att det låg en hårdare bergart, en sten, och snurrade i vattnet. Och då har det blivit sådana här grytor som finns här. Och de kan vara jättestora på sina ställen. Här har vi en liten gryta. Men det finns väldigt djupa i de här bergarterna.